Det är en liten plastplutt. Och för mig har det här någonstans längs resan kommit att symbolisera precis exakt vad det vi håller på med här. Alltså det är så häftigt att vara med om den här invigningen. Det har ju kommit en sån fantastisk uppslutning. Och också stort tack till landshövdingen som även också lyfte att detta är faktiskt någonting som skapar historia. Den här anläggningen som Sizes innebär. Så det är hur häftigt som helst. Ja, vi tar om den då. Hej!